Välkommen till kursen hur man kopplar en trappfunktion med två stycken trappbrytare. Vi har ju lärt oss i de andra filmerna hur man kopplar en enpolig brytare och en kronbrytarfunktion. Och likheten med enpolig brytare, det är att det är precis samma brytare som man använder i en trappbrytarfunktion. Alltså det är en trappbrytare. Så att en trappbrytare kan man både använda som enpolig och som trappfunktionsbrytare. Och när man kopplar en trappfunktion med de här två brytarna så måste det alltid vara två stycken. Det kan inte vara en eller flera. Utan är det så att det är flera så är det en helt annan funktion och den kallas då för trappkorstrapp. Men trapp i sig själv är faktiskt med två stycken brytare. Vi ska gå igenom i den här filmen varför det är bra med en trappbrytare, trappbrytarfunktion och hur man kopplar den också. Och vi ska se olika schemor och i verkligheten också hur man kopplar det här. Trappbrytaren i sig själv är ju väldigt bra på det sättet att man kan till exempel tända och släcka en lampa eller flera lampor med två stycken brytare. Dels till exempel om man befinner sig i en hall. Vi ser att man har en ingång i en hall och en utgång längre fram i hallen. Så kan man alltså tända när man kommer in i hallen. Och när man har gått klart över hela hallen så kan man släcka efter sig. Så de här brytarna fungerar så att man kan alltså tända och släcka med samma brytare. Och det är det som är bra med den här funktionen. Vi ska se nu trappkopplingen ur ett kretsschema perspektiv här nu. Vi har två stycken trappbrytare här. Och emellan de här två trappbrytarna så har vi alltså två stycken kommunikationstrådar eller mellantrådar som vi kan kalla det för. Till den första trappbrytaren så har vi alltså en fas som kommer in. Och ifrån den sista, alltså den andra trappbrytaren, så har vi alltså en tändtråd som kommer ut. Och som vi har lärt oss sedan tidigare så vet vi att tändtrådens syfte är alltså att kunna tända och släcka en lampa. Det som är intressant med det här kretsschemat som vi har framför oss på en trappkoppling. Om det är så att vi har brytaren i ett så ser ni alltså att lampan tänds här, va? Är det så att vi väljer nu att till exempel som vi sa förut att du går ut ifrån den här hallen och vill släcka efter dig. Och så släcker du med den sista brytaren här och den andra brytaren. Och då ser vi här nu när du ändrar på brytaren så släcks alltså lampan. Det betyder alltså att strömmen som finns i fasen når alltså inte fram till lampan utan du bröt den här med andra brytaren. Låt säga nu att du backar tillbaka och så har du glömt, du, till exempel du glömde någonting i hallen. Så du går igenom, du backar tillbaka och så tänder du med andra brytaren här. Ja, då kommer det alltså bli så att strömmen går via fasen på första brytaren till lampan här, va, via tändtråden. Och så väljer du att gå ut genom den första dörren, alltså den första brytaren där den första brytaren fanns, och släcka efter dig. Och då märker du alltså att helt plötsligt så kommer strömmen att inte ta sig vidare från första brytaren och lampan släcks. Det betyder alltså att med de här två brytarna, alltså en trapp brytarkoppling, så kan du alltså tända och släcka oavsett vart du befinner dig någonstans eller hos oavsett vilken brytare du befinner dig hos, så kan du alltså tända och släcka med den. Så båda brytarna går alltså tända och släcka samma armatur. Och det är så här att det behöver inte vara en lampa eller en armatur som man alltid tänder och släcker. Det kan ju alltså vara flera armaturer. Det behöver inte vara en eller två eller tre
Det kan ju alltså vara x antal. Och det där får man ju räkna sen, hur många armaturer man kan sätta på en sån här krets. Det måste man räkna också när det gäller effekt och lite ledningsdimensionering också. Så måste man ta med andra faktorer också i det hela. Vi har nu gått igenom hur det ser ut i en krets för trappkoppling. Och då lärde vi oss alltså att man kunde alltså tända och släcka med båda brytarna. De hade samma funktion, de här två brytarna. Vi ska nu se utifrån en enlinjeritning hur man kopplar den här trappfunktionen, den här trappkopplingen. Och då är det så här att jag har ju tagit med en armatur, en lampa. Men som vi har förstått sedan tidigare så kan man alltså använda sig av flera lampor eller armaturer. På den här enlinjeritningen så har vi alltså en elcentral till vänster, symbolen för en elcentral. Vi har också två stycken kopplingsdoser. Och vi har två stycken trappkontakter, va? Trappbrytare. Och här ser ni på en gång att symbolen för trappbrytare är helt annorlunda än vad det var när vi kopplade enpolig brytare. Och genom att ha rätt symboler på en ritning så kan man alltså förstå vad är det för belysningsfunktion som vi ska ha. I det här fallet så är det alltså en trappbrytarfunktion. Vi har också tagit med en armatur. Vi har lärt oss sedan tidigare att för att få en elektrisk krets att fungera så måste vi alltså ha en ström som kommer in i kretsen. Och då gör vi som brukligt där, vi drar alltså en fas, alltså ström ifrån strömkällan, centralen, till den första brytaren. Det spelar faktiskt ingen roll vilken brytare jag sätter in fasen i. Bara vi får in fas i kretsen. Men jag väljer att koppla in den i första brytaren. Ifrån första brytaren ska det sen gå två stycken mellantrådar. Alltså kommunikationstrådar som går. En som går till den andra brytaren och ifrån den andra brytaren så kommer det tillbaka en också. Det blir alltså då att ifrån första brytaren så kommer det alltså gå ut två stycken. Eftersom den ena är ju till den andra brytaren och från den andra brytaren till den första. Nu när jag har kopplat in fasen och de två mellantrådarna på den första brytaren som kopplas in på den andra brytaren, de två mellantrådarna, så blir det så att ifrån den andra brytaren så utgår alltså tändtråden därifrån. Och tändtråden går alltså då till lampan. För funktionen var ju med en tändtråd att kunna tända och släcka armaturen. Från armaturen ska det sen gå en neutral. Och eftersom den här armaturen behöver en jord så ska det också dras en jord till den, oavsett om den kopplas in eller inte. Därför lägger vi dit en jord dit. Då ska vi börja och se nu hur man ska koppla det här nu. Som brukligt är så ser vi ju centralen framför oss. Och där har vi gått igenom förut. Till vänster alltså så har vi huvudbrytaren. Och sen har vi jordfällsbrytaren. Och sen har vi säkringarna. Och det är alltså att vi måste koppla in ifrån säkringen här. Och längst ner till vänster så ser vi alltså väggen som vi ska koppla in trappkopplingen på. Vi börjar som vanligt i kronologisk ordning. Vi kommer ihåg med ritningen som vi hade från enlinjeritningen. Där gjorde vi ju kronologisk ordning.
Och vi gör på samma sätt här också. Vi gör i kronologisk ordning. Och det vi började med ifrån ellinjeritningen, det var alltså att vi drog en fas, va? Och då gör vi likadant här också. Vi börjar med att vi drar fasen upp till kopplingsdosan. Och nu är det ju så här, eftersom vi har ritat klart hela ritningen på ellinjeritningen, så behöver vi inte dra en kabel i taget, utan vi kan dra alla tre kablar som ska gå ifrån centralen till kopplingsdosan. Och då såg vi alltså att på ellinjeritningen så var det alltså tre kablar som skulle gå till första kopplingsdosan, va? Och det var alltså fasen, den bruna. Och sen hade vi också en neutral. Och så hade vi också en jord, va? Och ifrån sen kopplingsdosan så skulle det alltså gå ner till våran trappkopplare, trappbrytare. Och det som skulle gå ner dit var ju alltså enligt enlinjeritningen som vi hade gjort en fas som går ner. Och fasen kopplas då in på L, på brytaren, där det står L. Och ifrån de två pilarna som går ut så är det alltså de två mellantrådarna som vi pratade om förut. Alltså våra kommunikationstrådar, mellantrådarna. Och de här mellantrådarna, de går ju då tillbaka upp till samma dosa som vi hade. Och de fortsätter ju sen vidare för att gå till våran andra trappbrytare som vi har, va? Och på den trappbrytaren så går de här två vita trådarna som vi hade ritat som röda på enlinjeritningen. Men det spelar ingen roll. Så ska de här två vita trådarna gå in alltså i den andra trappbrytaren. Och då går den alltså in på pil ut som vi ser här. Och ifrån brytaren där sen, från den andra sekundära brytaren, så såg vi enligt enlinjeritningen att det skulle gå ut då en tändtråd. Den tändtråden är alltså den svarta kabeln som går ut ifrån L. Därför det finns ju bara tre ingångar eller utgångar, om man säger så, på en brytare. Och det är antingen de här två pilarna eller L. Och det som blir kvar när vi har satt in två mellantrådar i brytaren, det är alltså L som blir kvar. Och därifrån tar vi alltså kabeln, tändtråden, som ska gå till lampan eller armaturerna. Då drar vi upp det till kopplingsdosan, sekundära kopplingsdosan som vi hade där uppe. Och därifrån går det sen till armaturerna. Eller armaturen. Och då har vi alltså gjort en komplett trappkoppling. Och då ska vi alltså kunna tända och släcka med den här trappfunktionen. Kom ihåg nu att i det här fallet som vi använde, då var det alltså två stycken kopplingsdoser. Är det så att det finns flera kopplingsdoser eller mindre kopplingsdoser, så är det fortfarande samma funktion alltid. Att alla trådar ska alltid gå via kopplingsdoserna och det ska alltid skarvas i kopplingsdoserna och kopplas i dem för att gå sen vidare. Men kom ihåg alltid, gör först en enlinjeritning innan ni gör laborationer och kopplar denna trappkoppling. Tack så mycket.